Bingo, så är ni i right ställe. Och idag kör vi med min syster Fatima. Jag piddar till dess vetter. Gå kvar på dess kanon. Hon heter Edits by Fatima. MC. Okej. Okay. Yeah. Och bra Edits. Hon slösar mycket tid. Eller jag vet inte, hon slösar. Okej, okay, vi ska bygga. Skitsamma om det här. Vi ska bygga fotboll. Ja, och vi har hört att det är så här. Det var inte vi. Så Framman Vajra och Rajwa. För att Martin Rockström kommer köra in en chorizo. Eller Oscar, inte direkt en YouTuber, han var med på en av mina videos. Okej, nu börjar vi. Just. Man har mycket tid man behöver för att det är en grej som är inte enkelt att göra. Ja, men du måste göra typ alla målen, du måste göra typ, ja, det är mycket du ska göra typ. Ja, när man är klar så är man klar. Ja. Glöm inte att äta på Der Burger, för där har man... Ja, men super av oss. Ja, det var inte jättebra grej. Ja. Sluta faktiskt, det är olagligt att säga så på min kanal. Jag undrar om jag kommer stå på mål. Nojer, nej. Minecraft Nojer kommer stå på mål. By the way, subscribe för att... Om ni subscribe, jag hörde att Epic Games sa om ni subscriber så kommer ni få, vet du det? Nej, Epic Games ringde till mig och om de sa att ni prenumererar så kommer ni få Black Knight och Ranger Raider. Så prenumerera och ni kommer få 5 V-Bucks, jätte scam. Och ni kommer... Okej, jag måste sluta ljuga. Epic Games rang inte till mig, men om Epic Games ska ringa till mig. Alltså, varför ska Epic Games ringa till mig? Alltså, det här är helt dum i huvudet. Resa. Det är så snart kommer Epic Games ringa till Okej, okay, men Fatima vet inte riktigt vad Need of Speed fungerar på. Det enda som hon kör är typ, kör typ bil som det var typ GTA, jag vet inte. Men man ska faktiskt racea där och vi kommer göra race. Den som... Man kan racea. Okej, jag kommer i alla fall. Okej, okay, I guess. Ja. Ja, men Need of Speed är skittråkigt. Jag vet inte om vem ska kolla på det, undrar jag. Okej, jag är sämst på att göra linjer, men den här var inte så dålig ändå. Ja, vi måste göra hörnerna. Men oh my god, man måste vara 5 biljoner djur på min plats.
Men oh my gosh, gå ut från planen. Gerson Noll såg inte en ko i vetter i en fotbollsmatch. Aldrig. Så. Jag vet inte ens vad jag skulle säga där. Och så här virusen knäpp. Men håll tyst. Håll truten. Men håll truten. Jag vet inte vad det riktigt betyder. Jag tror att det är stort. Alltså Oskar, om du kollar på det här så förstör du hela min fotbollsplan. Exakt. Och så... Jag bara skojar. Du har aldrig gjort någonting. Det var jag. För att vi skulle köra julgranen. Fast det blev lite konstig jord som jag inte ville ha. Men ta väck jorden. Varför klagar du på han? What the hell? Nej! Vadå nej? Nu ljuger du. Han ljuger, Oskar. Han sa att jag skulle säga att det var du. Hej då, vi ses aldrig igen, I guess. Fatima. Guys, vad tycker ni om Durberger? Alltså, det här är den mest idiotiska frågan. Durberger i Fortnite. Alltså, jag har fett konstiga frågor. Jag tycker att det är ett bra sätt hur man kan bli skämmad på pengar. Okej, okay, I guess. Du fattar inte, du var inte med. Du är aldrig med i såna kuliga grejer. Vadå kuliga? Så kuligt för att det händer. Men Fatima, ta det lite lugnt. Håll truten menar jag. Och din jävla trut innan du kör in. Hur går det? Alltså jag har inte ens börjat. Jag vet, du minar gräs. Va? Hur vet du det? Jag såg dig! När? Man får kolla för... Bro, vad är hemligt med dig, typ? Okej, tydligen har Fatima försökt mitt nät. Tack så mycket Fatima, jag skojar bara Fatima, men det var jag som har inte placerat vapnet. Men har du gräs? Alltså en vanlig gräs? Ja, jag har vanlig gräs. Varför? Jag har sån, alltså jag har ull. Brö, vem fan använder du ull när de spelar fotboll, what the hell? Alltså, jag fattar inte att i Sverige använder man ganska mycket bättre fake gräs. Vad heter det? Konstgräs. Jag vet, konstgräs. Om man vet du, spelar på konstgräs så kan man bli bättre skadad enklare, tror jag. Här kan Pep Guardiola säga till Nunes att han suger. Jag Nunes. Jag vet inte, det är en spelare som gör 2 mål mot Newcastle. Men varför säger du att du inte vet om du vet? Men tyst med dig, I guess. Okej, jag kommer göra en fin entrance på stadionen när man kommer in. Då kommer du skriva, du är inte välkommen. Bye bye. Brö, Fatima. Du förstör allt. Jaha, ville du att du skulle filma en video? Look at my brand new one! Men Fatima, jag sa aldrig det. Jag sa aldrig det. Så. Jag vet vem som ljuger och det är du. Och jag har en plan för hur jag ska bygga det. Men säkert. Om jag ska hjälpa mig så kommer det sluta. Så jag vet inte om jag kan trust my building skills. Direkt.
Alltså oh my gosh, jag ser hur dåligt det här kommer vara. Det här kommer vara åt helvete dåligt. Okej, okay, I guess här kommer fotbollsspelare ut och säger hej då till fans och säger du suger på fotboll. Vi måste göra en dressing room. Såklart de som spelar på bortaplan kommer inte ha en dressing room. Så de måste vara i svettiga kläder tills de kommer hem och deras mamma byter ut dem. Alltså jag orkar inte, jag fett sas. Extra sas. Susi buka. Mamma. Hur länge har du gått över? 10 minuter. Jag vet, det är lite konstigt. Det är en liten Durberger här som ska... Okej, efter en liten stund så ser det... Alltså no shit, jag har precis börjat. Men jag har precis börjat med de här sätena, vad fan ska jag kolla och mjuta på chicken nugget. Såklart, vad tror du? Oj, jag har mycket att göra. Jag kommer göra kanske parking lot om jag hinner. Oh my gosh, jag hatar att hålla här bredvid din speaker. Kan vi ta typ... Fatima, kan vi skaffa Discord, please? Discord fans. Jag tror inte att vi får ha Discord av våra föräldrar. Jag tror då att det är en app för man... Vad det finns. Alltså jag vet inte vad det är. Fatima, det är jättekonstigt. Alltså vi får inte... Men det är ganska många vettare YouTubers som... Men du vet på TikTok? Där finns det vettare mer Wonderboy-videos till exempel. Och då är det bara jag som... Okej. Då. Bro, han är jättebra YouTuber eller när man gör något kolla på hans video. Exakt, det håller jag. På Snap kan man också kolla. Alltså jag tror att vi har glömt att vi gör en YouTube. Okej, okay, jag tror att de här sätena ser inte det sämsta ut, men jag tror att det är en cover så de blir blöta, det regnar som nu det regnar. Alltså jag måste lägga av det här regnet, det här. Clear. Tack så inte mycket. Här är exit som man kan gå och leka med sin mamma. Alltså det här är jättekonstigt. Tror att Nunes, alltså varför säger jag Nunes? Jag hatar Liverpool. Tror ni säkert att Ronaldo går efter sin, eller vad? Skitsamma, men fan. Jag bryr mig inget skit. Typ. Eller är det? Ja. Holy freak. Oh my gosh, jag hatar skolan. Varför måste jag vara skola? Jag vill göra YouTube-videos varje dag. Exakt. Vårt skola är skitkonstig.
Vi har typ inget. Ja, vad ska jag typ? Det är så jävla liten. Alltså om man kommer på, du vet, det är skolan. Alltså det gick förut, jag kan inte säga det där, skolan, vad det heter. Ja, jag vet inte vad du menar. Ja, det där är typ 3 gånger mindre än, vad vet du, än den där skolan som du går nu i. Du menar större? Ja, men ändå. Vår skola som vi går på är så liten. Men den stora frågan är, vad är material som vi kan bygga med? Med bygg grejer alltså. Är du klar, Esa? Eller hur mycket är du klar? Skitsamma, jag tror inte att jag kan. Ändå det här laget har inga fans, så då. Jag tror inte att någon vill kolla på en tråkig Minecraft-match. Jag ska kolla om det ska vara typ Barcelona mot Real. Fatima, vad sker du på Real och Barca på samma gång? Men för att det var dock spelat i Barca, men alltså vi spelar i... Oh hell no, du kan inte supporta rivaler direkt. Typ. Okej, Fatima, jag är typ klar snart. Okej, guys, kanske kommer vi göra en part 2. Jag vet inte om Fatima hinner. Jag tror att dinosaurier kommer komma tillbaka innan hon slutar. Så ja. What the hell är det för skratt du har? What the hell? Okej, så nu har jag... Du vet den där, ja. Vad vet du? Nej. Så, Fatima? Ja? Samuelie. Okej, det här kommer... Okej, guys, det här var allt från video, så vi ses aldrig igen. Men tiden är ute, vi hade 17 minuter på oss. Okej, vi hade 18, så du har 5, 3, 2, 1, 2. Ja, det var allt! Tiden är ut! Fatima har inte klarat. Fatima vill se min. Men okej, när 20 minuter går så måste du tyvärr sluta, för att videon kommer vara för lång, ingen kommer kolla på den. Det enda typ som kommer kolla på det är typ de som går i mitt skola. Alltså, har du vänner? Ja, what the? Har du vänner? Ja, idiot! Bror, du kan säga Samuel. Fast nej, jag kan inte bara säga Samuel. Han heter Igelkottmannen. Eller du är ingen man direkt, men jag kommer hjälpa dig lite, för att det här kommer aldrig slutas. Guys, jag tror att jag vann. Shoutout till mig. Gå och tagga till era mammor. Lek med henne. Hej. Ja, alltså jag säger fett konstiga grejer. Om ni gillar Fortnite, skriv Fortnite Kid 1 biljon gånger i kommentatorsfältet. Då kommer jag pinna alla kommentarer. Nej, jag kommer inte pinna alla kommentarer. Det kommer ta en evighet. Alltså man kan inte pinna alla kommentarer. Man kan bara pinna en kommentar. Vadå en kommentar? Det går att pinna mer. Fatima vill se min snabbt. Min vettare, min fotbollsplan. Det är som att jag har varit gjort nu. Jag har ju annorlunda på den sidan. Okej, det får vara så. Okej.
Okej, guys, vi ses. Vi låtsas som du har tagit näten. Det där var allt. Vad ratar du mig? Ja, jag bygger inte heller, guys. Vi ses aldrig igen i Minecraft. Jag hatar Minecraft i den här videon. Men bra!